Tjena Max Nyman och välkomna till en ny Scrap Mechanic-video. Idag är jag någonting som är inte kanske inte är jätteintressant, men det har ganska bra nytta oftast. Så varje gång jag bygger en bas så brukar jag alltid bygga en hiss och den hissen brukar alltid vara på det här sättet, att man går in och så har man en liten, en liten switch och så kommer man upp. Och alla andra switchar fungerar också. Så för att dra upp och ner den. Och ni ser också att de här lamporna börjar lysa här, jag har gjort det lite snitsigare med lampor också som börjar lysa ifall, ifall hissen är där. Eh, samma sak här nere, då börjar de här lamporna lysa ifall, ifall hissen är nere och drar upp den så släcks de. Eh, men jag tänkte att, liksom, varför bygger jag inte bara en, en clean produkt av den här hissen, lägger ut en marketplace så alla kan ha ner den i princip, inklusive jag. För att jag kommer också vilja ha hissar lite då och då. Så då kan jag bara liksom, ah, ah, ja, ta bygga den här hissen. Och så är den här. Och så kommer den passa i perfekt, en perfekt ruta och Vill du inte ha liksom att, att det är liksom en trappa upp? Eftersom den behöver lite plats underifrån för att, kunna, för att kunna ha sin elektronik i princip, det som ligger här under. Det får inte plats om jag inte har en liten platta under. Jag hade typ kunnat gå ett steg längre ner men då hade allt det här liksom gått ner på marken. Vilket hade känts inte bra. <laughs> så, uh, men om man vill dra den hit så självklart går det ju liksom uh, bara börja bygga härifrån sen. Och de här switcharna, de är hur lätta som helst att bara ta bort. Uh, vill du inte ha just den här switchen? Okej, okay, ta bort den. Vill du ha en ny switch? Lägg ut en switch och koppla den till den där. Ni ser den som är alla röda här. Uh, den bredvid är inte kopplad till någonting. Den används inte ens, den är bara för design skull. Och det kan ni se här, det är bara för att den ska, de två ska ligga bredvid varandra. Men det är den där, som har en litet lite fartyg på så här, den grinden är ni ska ta och koppla in den i. Och ni kan koppla in hur många switchar som helst, så det är det som är liksom grejen med deras nya kretsar nu. Så att koppla in den här, eller den här snabbt så kommer den fungera exakt som alla andra helt enkelt. Så man kan ta bort alla sina såna här. Det kanske är att den åker upp och ner men det gör ingenting ändå. Jag kan alltid dra ner med en annan switch, även om den är på eller av. Eh, och så ja, får man bygga därifrån. Vill du svetsa fast den här så rekommenderar jag att svetsa fast den i här eller där nere. Eh, och om du har en yta som typ ser ut... Vi ska se här. Om vi har en yta som ser ut på det här sättet. Då blir den lite större bara. Om vi har en yta som på det här sättet så borde den här, teoretiskt sett, passa precis i en 4-ruta, För att det var det jag försökte få den att, få att göra. <laughs> så om vi tar welding... toolet nu och tar typ där, så borde den kunna passa här i. Ja, exakt. Så den passar perfekt i en sådan ruta. Så då vet ni liksom hur ni kan sikta in den, hur den, hur den ska sitta i princip. Um, så det planerar jag. Sen kan jag ta och täppa igen här lite grann kanske. Så har ni den perfekt i, i eran bas Sådär. Och det här är bara en hiss som bara, den går bara upp och ner. Jag har bytt lite, lite platser här. Bara för att om ni kommer ut hit, eller den kommer alltid ha en våning här på något sätt. Ni kan blockera av de andra väggarna. Jag tror, jag är inte helt säker, men jag tror det ska gå att bara sätta en sån här här. Jep, okej, okay. så om ni vill blockera av en väg så är det bara att sätta en, ja, en sån här. Och så har ni en väg sett. Och vill ni också ta bort de här på ett håll, så varsågod, gör det. Det förstör inte någonting ifall du tar bort en spak. Det gör ingenting. De andra spakarna kommer alltid fungera så de ska ändå. Så ni kan ta bort hur mycket spakar ni vill. Och när ni väl går ut här och ska bygga vidare, bara för att det är lite svårt att bara uh, liksom lägga den på kanten så här, eller lite jobbigt kanske, så rekommenderar jag att faktiskt ta bort en bit och sen bygga ut och sen bygga från den delen eh, hur lång väg ni nu ska ha eller så vidare. Bara för göra det lite, lättare. lättare. <laughs> det är därför jag har byggt de här delarna ut här, för annars hade det varit jobbigt om, om det inte var några delar ut där överhuvudtaget så hade ni behövt ställa det precis på kanten här och dra ut senare. Så jag tänkte att det bara var lite lättare att göra så. Sen kan ni självklart få färga de här äh, äh, gråa också så att de matchar med designen jag har gjort. <laughs> Och där har ni hissen! Väldigt äh, customerbar, säger man så? Väldigt dynamisk. Låter där. Sen kan du ta bort de andra sådana här. Passar i varenda bas som har, äh, som har det här färgtemat. Kanske inte, men <laughs> ni kan ju färga om det om ni skulle vilja. Jag tycker det här färgtemat ser, ser runt ut. Och det är nog det här färgtemat jag kommer ha i typ alla mina bygger nu i framtiden. <laughs> Okej, okay, vänta. vi se, där och där. Och där, där. Sådär, nu har jag kopplat av alla vägar förutom den här. Och den Perfekt! Ja, så vill ni ladda hem den så finns den på, eh, på Marketplace som Simple Elevator. Du är bara söker på det så kommer ni hitta den. Eh, men förutom det så tack så mycket för att ni har kollat och eh, vi hörs nästa gång. Ha det så bra, hej då!